cita, vamos como estou. Let's not very bad between us. Man borde pröva ett skott eller två på lyckohjulet där inne. Där är det glädje och glamorös. Hoppla pampar och drängar, säg en vad blir efter dagens kurs. 30 silver pengar. Det kunde man ordna biljett till entrén, men plunt i den gyllene glansen. Se aporna hoppa från gren till gren och klänga varandra om svansen. Var ska man sitta? Vart ska man gå? Olust bakom och före. Och våldsam stramar sig då och då. Ångestens silkesnöre. Våldsam strama sig då och då. Ångestens silkes snöre.